Hej! Jag ska nu visa hur du gör en figurförteckning. Ibland om du har många figurer eller bilder i din uppsats så kan du göra en figurförteckning. Och du skapar den lätt genom att följa bara några små steg. Instruktionerna skiljer sig lite grann åt beroende på om du har en Mac eller om du har Windows. Jag kommer att visa i den här filmen hur du gör om du har Mac. Om du har Windows så kan du istället kika på den textbaserade instruktionen som finns i modulen. För att göra en figurförteckning så kan du göra antingen på två sätt. Om du har kvar den här sidan i uppsatsmallen så kan du helt enkelt bara göra följande, att du markerar den här och så väljer du Uppdatera tabell. Och då kommer den att uppdatera och ta med de figurer som du har lagt in. Men om du har tagit bort den här sidan så kan du lätt göra en ny figurförteckning på följande sätt. Vi kan ta bort den här och så börjar vi om från början. Du går in här uppe på Referenser, fliken i Word, och så väljer du Infoga figurförteckning. Här ser vi att det redan är ifyllt, att det är figur som vi vill ha. Och de här kan du också lämna bockade, de här alternativen. Och att det är formatet från mall är viktigt att det finns med. Du klickar på OK. Och sådär så har den fångat upp de två bilder som jag har med i min uppsats. Sedan när du lägger in fler figurer så behöver du inte göra om det utan du markerar och så väljer du här uppe att uppdatera tabellen. Så då kommer den också att lägga till ytterligare figurer som du har i din uppsats. Så enkelt är det att göra en figurförteckning. Nu är det din tur. Lycka till!